Ja, det har varit ganska uppmärksammat under VM, den här albanska örnen-gesten. Har du fått några reaktioner efter? Ja, jag har fått otroligt mycket reaktioner för det. Väldigt mycket positiv från alla kosovoalbaner ute i världen. Så jag är väldigt stolt att man får den responsen. Jag vet att det var en kosovoalbansk kanal som visade den målgesten 24 timmar om och om på repeat. Så de är stolta. Samtidigt så har man ju fått andra reaktioner också, att men det får man ju alltid, att folk inte tycker att jag ska göra den för de tycker den är politiskt laddad, men jag håller inte med, utan vi får se om man gör den igen. Man ska utnyttja sin plattform helt enkelt. Exakt.